Ja, men ja. Vad är det här då? Det där är gäst. Det är en riktig häxbryggd. Så, skött i den gamla äppeljuicen. Det blir en bomb. Vad sa du? Engelska tänkte jag på. Det är kväll och orrarna börjar samla ihop sig. Jag tror att det är dags för något orrspel. Alldeles här vid kojan. Här ser vi killen till höger som försöker göra sig snygg. Och så har vi honan till vänster. Nej, det funkar inte. Det fanns någon snyggare kille längre bort.
är bra. Ta bort sista pinnen. Dags för orrspel igen.